och dog 33, vi var 6 år gamla. Mm. Så det, mamma bodde också i det här huset? Ja, då, ja, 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 ja. Vi har ju väldigt få minnen utav vår mamma. Hon fick ju blodpropp också förutom vid cancer. Och det var ju en villa i 3 våningar. Och hon, när hon skulle ner från trappan så använde hon Per och mig då som käppar och stöttar. Men det här att ni då i alla fall var tvillingar, ni hade ju varandra. Det blev ju så att vi blev ju väldigt fästa vid varandra i och med att vi var så pass nära varandra i ålder. Men vi slogs ju ibland också. Ja, kolossalt. Kommer du ihåg? Ja, fortfarande en knoga här som är instånd, för han duckade så att jag slog i skolväggen. Per slog till mig och jag duckade och han, när du slog in i väggen. Ja, jag slog i väggen. Och jag tror att du bröt ett mellan hans ben. Ja, den gick sönder. Ska vi dricka en kopp kaffe kanske? Ja, det vore trevligt. Det sägs att det ska bli en kopparskylt där. På allvar? Va? Nej men ska, jo men har vi... Jo, man. Jo, det vore väl lite fel. Nej, jag skojar med. Hur upplevde du då som bror till Per när han, när det här hände i Hyllans hörna och när han stack iväg till... Var det där någonting som du inte tyckte var något underligt och att du förstod att... Det var fruktansvärt. Det var, jag var ju stolt över att ha en tvillingbror som det gick så bra för, va? Men det där med Hyllans hörna, det var en lördagskväll, var familjekväll. Det var annandag jul eller så. Annandag jul var det. Dag 1966. Och du vet, jag tänkte, jag kallsvettas. Men vad är det? Och jag ringde min syster och bror, telefonen gick varma där. Ja, jag måste ta en whisky, säger Inger. Ja, jag med sig, för jag tänkte, hur långt går han? Jag trodde att han skulle klä sig helt naken, va? Trodde du verkligen det? Ja, jag tänkte, vi är lite halvtokiga bägge två. Var det på sitt sätt. Men, så att, jag var ju glad att han behöll kalsongerna på, va? Och, då kändes det inte bra. Och denna folkstorm som blev utav detta, va? Nej. Höll du tyst om att du var tvillingbror då, eller? Nej, det var ju på bygden, va, men då pratar man inte gärna om att man var bror till den där. Förnekade min existens. Förnekade släktskapet. Men det finns ju avigsidor också, som den här historien i Göteborg när du flydde teatern och åkte till Tyskland och bara övergav det hela. Det var ju fruktansvärt, Pers. Har han blivit tokig? Han bara övergav det hela. Och Karin Kavli var ju som en mor för hon var ju fantastisk. Och efterlyste det i radio. Det var fruktansvärt, alltså. Vad har det tagit åt här? Och vi, pappa och vi barn, vi ledde ju väldiga kval, som du förstår, va? Men var det för uppståndelsen, eller var ni oroliga för honom? Ja, han levde ju så... Så in i, ja, de visste i inte om jag levde eller inte. Han var i Hamlet själv. Går han ta livet av sig? Ja, men du vet hur fantasin skenar iväg. Då var vi allvarligt oroliga. Och så var det också det andra, lite grann, vi skulle göra om Hamlet, transformera det till radioteater, och med den här scengestalten jag hade och så, som var väldigt fysisk, så var det omöjligt, trots att jag kunde mycket radioteknik, men det gick inte. Jag funderade mycket allvarligt på att bryta och stjäla bandet sedan, elda upp det där. Men fast det tycker jag låter väl logiskt. Jag tycker inte det låter något konstigt med det. Det var logik allsammans, men det var bara det att vi levde i skilda världar. Därför kunde inte Björn och min pappa och de förstå det där. Vi hade inte den kommunikationen. Vi hade ju inte det hemma, tyvärr. Men får jag fråga det här nu, som Per säger nu, om att han uppfattade vid ett tillfälle när er mamma berättade någonting, så skrattade du till så förtjust som om du hade förstått precis vad hon menar. Och från den dagen så var det så att Per tyckte att hon nog vände sig lite till dig när hon berättade någonting. Är det här någonting som du tycker att, om du är riktigt ärlig, tänker efter ordentligt, har uppfattat? Nej, jag har ju försökt, Björn, jag har försökt hitta... Ja, det där är fantasi. Nej, men Björn, det kanske är fel. Jag har bara försökt, i den oro jag har, så
har jag försökt hitta orsakerna till detta. Jag har ju blivit, min rädsla har ju gjort att jag har blivit väldigt intresserad. Jag tittar ju på människor och sådär, undrar varför de är så. Och jag tyckte jag känt igen, försöka spegla mig själv. Och varför är jag, varför är Björn sådan, och varför är jag sådan, varför är Rolf sådan och så vidare. Så har jag ju kanske intresserat mig mera för det. Och försöka hitta kanske någonstans i djupet utav en människors uppväxttid så finns ju några svar. Finns svaren för det där. Och en möjlighet är ju det där. När jag tittar på fotografier så är det ju alltid lite mer utåtriktad, jag sitter lite i skuggan så där och inte. Men se hur vi har levt sedan då. Jag vet, rent inbildning så. Ser du? Ja. Nej, men det gjorde oss besvikna när Per började överge skådespelarbanan. Men varje gång man pratar med en och nu har jag fått det, då tog man tag i varje halvsång. Då blev man glad, för det var där han hörde hemma, va? Och jag blev så glad varje gång, eller när vi träffade, ja, jag har gjort det. Och får inte tala om det här kommissarie Jörgensen. Och, ja, nu är Per tillbaka alltså. Och så, för jag har ju aldrig trott på hans skrivande, men jag förstår att han trivs med det. Och det är det viktiga, att han trivs med livet, va? Mm. Man får inte vara segertippad, man vill bara tro att han ska vara skådespelare hela sitt liv. Det finns ju annat här i tillvaron. Men jag är stolt över det. Pojken. På havets långa vågor simmar vi nu arm i arm. Svala havet släcker lågor, solen tände i vår barm. När du steg ur havets skyte, följ upp för din skönhet ner. Väl förlåtligt om jag skröte. Ner med sist dig icke se. Krysta ej doss.